Ja, kära vänner. Det är en ny vecka. Den förra veckan var dramatisk. Den här veckan blir ännu mer dramatiskt. Fantastiskt. Vad bygger det på? Vad handlar det om för någonting? Vad ska allt det här mynna ut i? Jo, det handlar om folkbildning. Det handlar om jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt. Det handlar om att förgöra den globala, djupa staten. Det handlar om att människor ska förstå. Det handlar om att människor ska inse att människor ska få en bild av hur tillvaron ser ut i verkligheten. Det är det vi håller på med. Alla håller inte på med det. En hel del människor håller på med lite andra prylar skulle man kunna säga. Men verkligheten är nu en gång vad den är. Och den är alltid nu. Och vi skriver den 28 februari 2022. Och det är den sista dagen i februari. Ja. Och då är det en ny vecka. Och nya veckor börjar alltid med ett måndagsmås. Ja. Så är det ju. Vilka konsekvenser. Vilken utveckling. Vilken dramatik. Men det klingar falskt. På många håll. Det skorrar betänkligt. De ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. De har inte den där malmklangen som vi på något vis mindes att de hade. Men fast kanske egentligen aldrig hade det. Det var liksom bara det att vi hade inget annat att gå på. De stod rätt så oemotsagda i princip var det än gällde. Det är annorlunda nu. Det är nya tider. Det är slut på gamla tider. Och för att inte travestera Per Myberg i saken, men kan vi ändå säga så här, nu ska hela rasket rivas. Nu ska hela rasket bort. Och det här är naturligtvis ett kolossalt projekt. Det är det största folkbildningsprojektet på planetens historia. Big time alltså. Det är helt enormt. Och vi kan se hur amerikanska medier närmar sig, eller inte bara närmar sig, de är väl tämligen analoga i det här när det gäller då hur man kan betrakta det här. Och det är klart att i en global företeelse så tog det nog gå åt en global insats också, vilket då innebär att det måste vara någon form av koordination parter emellan då. Och man har definitivt slagit fast då att ja, det verkar som den här djupa staten finns då i princip i alla länder i på hela jorden alltså. Och då kan man väl börja se vad är det mer för den gemensamma nämnare som finns då på hela jorden då, eller vad ska jag uttrycka det som. Vad är det centrala nervsystemet för en land till exempel? Vad är blodomloppet? Vi kan väl säga så här att telekominfrastrukturen kan utgöra nervsystemet. Det bestämde i Världsbanken redan 1972, så det kan vi faktiskt titta och läsa om vi inte orkar tänka. Alltså det är ju praktiskt för många svenskar. Och den där kraftförsörjningen kan man nog säga är lite energi. Ja, det är med blodbanan och transporten att göra. Ja, det är ju lite det här att tänka till här nu och vem gör vad och varför. Hur går det med alternativrörelsen här, de här pigga, muntra? Och ja, en del är ju lite sådär, kan man ju le lite, det är liksom lite kul sådär, men återigen alltså, hårda fakta är hårda fakta och omständigheter i sak är just precis vad de är alltså. Det är ju så. Och
Och det kanske man ska tänka på. Det moderna krigets beståndsdelar är bra att känna till. Alltså det här med att det är 80% informationshantering, det är 15% ekonomi och 5% kinetisk militärverksamhet. Det är bra grejer att hålla reda på nu alltså. Nu när vi till och med får lära känna svenska vapensystem på lite närmare håll. Det är konstigt det där med svensk vapenhandel. Det har alltid varit en speciell grej alltså. Vad kallades Nobel? Var inte han liksom... Ja, var inte han handelsman i död? Han hade Merchant of Death alltså. Ja. Det var så va? Men sen blev det ju fredspris istället då alltså. Ja, så han flaggades ju upp lite där kan man säga. Det är också lite tänkvärt. Varför konstiga grejer här? De här strukturerna verkar gamla på något vis. Och som sagt, det är bak till Oxenstierna och vidare ner i det djupa mörkret av vår historia. Som har skrivits av skrivkunniga på uppdrag av den som äger pennan, helt enkelt. Så har det alltid varit. Så har det alltid varit. Och nu är det alltså fasansfull. Alltså en fantastisk symfoni ifrån prostitutionen och horhuset. Det ylas och det skriks och gnälls och kacklas. Allt vad det går. Invasion, skriker de. Oj, oj, oj. Hur var det där egentligen? Vad hände vid Majdan? Vad hände med Donetsk och Lugansk i början där? Hur var det med den här liksom Majdan-prylen? Var den arrangerad på något vis? Finns det liksom hela jävla inspelningar med Victoria Nuland till exempel? Här fuck EU. Kört. Hon som är gift med Robert Kagan på Brookings. Ja. Finns det sådana? När man bestämmer vad regeringen ska bestå av för någonting och sådana här grejer. Gör det? Finns det andra amerikanska politiker från den tiden som har kopplingar till Ukraina i den här sammanhangen? Bolag som Burisma. Bolag som Rosatom. Finns det korruption i de här sammanhangen? Är den avslöjad redan? Det finns olika versioner om när den här avslöjas egentligen. Men egentligen så är det så här. Om det är originalinspelningen det här från, ända från något år tillbaka eller ett par år tillbaka. Och sen har den legat upp hela tiden och så har man liksom så här tigit i elden från de ägardirektivt styrda opinionsbildningsmedierna. Man har inte rört den så att säga. Och sen kommer den nu när de tappar greppet. Otur. Eller? Ja, som sagt, den ryska börsen öppnar inte idag. Alltså, det är ju spel, det är ju märkligt att spela. Tänk, produktionen måste ju stanna då. Det slutar ju liksom att göra saker då om det inte aktierna handlas. Men om produktionen fungerar i alla fall liksom. Utan aktiehandeln. Konstigt. Det verkar ju märkligt att jag ska kunna göra det. Hur kommer det sig att ingen har kommit på att det är så? Aktiehandeln kanske inte är så produktiv alltså. Jag kanske inte. Ja, det är många myter i det här som naturligtvis måste avlivas. Och hur avlivar man då de här myterna? Jo, det gör man alltså genom att göra en bild. Skapa en optik. Att människor ser. Och hur gör Ryssland egentligen? Vad är det här för någonting? Det är ju märkligt att de kan hålla på som de gör alltså. Men om det nu var en gangsterrevolution då 2014 och Donetsk och Lugansk utropade sig, så hade de folkomröstningar och utropade sig själva som självständiga. Blir det tal om en invasion då egentligen? Om de kallar på hjälp för de blir påskjutna. Det är väl ytterligt tveksamt i alla fall i den meningen. Hur är med Ukrainas geografiska roll då i det geografiska yta i förhållande till någon konstitutionerad grund, alltså det, eller konstitutionell grund? Det är ju kanske en annan och ytterligare fråga man kanske måste ta hänsyn till i de här sammanhangen. Finns en rad olika grejer. Om det är så att man håller på med verksamhet som till och med hotar det internationella samfundet i Ukraina,
tillståndspliktigt, sånt som man inte får hålla på med annars. Kanske biologiska vapen och kemiska vapen till exempel. Otillåten forskning och sånt. Mm. Och det här gangstergänget är uppenbart korrumperade alltså. Och man låter dem hållas då egentligen. Till dess att de tar tag i det. När uppenbarligen ledningen, eller så att säga, nu ska vi i Ukrainas fall inte säga att Zelensky spelar på den sidan saketet, för det gör han inte. Det finns ingen möjlighet till. Det har man också kommit på internationellt håll, att det är nog lite mera avancerat helt enkelt. Det är liksom en längre planering som vi har kanske anfört då i en gång eller två kanske, eller sådär. 100 år eller kanske så. Ja. Ja, den amerikanska konstitutionen här, har det spelat roll, alltså med amerikanska valet, valfusket, Joe Biden, familjen Bidens roll i Ukraina, Pelosis roll i Ukraina. Pelosi kommer hamna under riksrätt för det här. Mm. Och det är ju Biden och den andra valfuskaren också. Ja, men det här måste ha tid alltså. Det här tar lång tid. Det går inte så fort. Vi kan alla märka genom att betrakta vår omgivning att det här projektet gör man inte på en vecka eller två. Det räcker inte att prata om Ivar Kryger, och i det sammanhanget, ur det perspektivet kan man ju säga att ja, whatever liksom. Det är ungefär, och den otåligheten känner alla igen alltså. Man tror det ska gå så jävla lätt, och det beror ju faktiskt på att man har ju fan ingen aning om hur trögt det här ska gå. Då hade vi ju, de flesta av oss, förmodligen aldrig, ja, då hade vi sökt en annan väg kanske möjligen, men det kan ändå komma fram till att den här vägen som enda möjliga framgången då, eller möjligheten att nå framgång eller gå framåt då, kan man ju tänka sig då kanske till exempel. Och ja, det är naturligtvis ett evigt chatter nu i de här ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna kring de här sakerna. Och vi har ju naturligtvis i Sverige då som kärna i den här djupa staten en hel del med de här sakerna att göra. Så det finns de här stora bolagen som, ja, finns på topplistan helt enkelt. De är liksom, har gul tröja på sig. De här, alltså ledartröjan när det gäller korruption. Internationellt. Till exempel Ericsson och Telia och ABB och de här. Det är ju satt i system. Det är det. Sverige har ju inte de mest korrumperade globala företagen på planeten. Och har lyckats korrumpera regeringar runt hela planeten. Statsförvaltningar, tjänstemän, överallt. Och sen har man inte gjort något på hemmaplan. Där är det liksom, där är det ordning och reda. Aha. Och att halva Mellanösters registerband där då på något vis har svenskt medborgarskap, det är ju inget konstigt alls. Det är ju fullkomligt naturligt. Och att de här då bolagen som har hand om det centrala nervsystemet och blodomloppet i de här respektive länderna råkar komma från Sverige. Det har inte med saken att göra whatsoever alltså. Och de håller ju på då med informationshantering och kraftförsörjning som dessutom är en förutsättning för den här informationshanteringen. Ja, det är ju konstigt alltså att det kunde bli så där bara. Jävla tur på något vis. Och tur är ju då trots allt när omständigheter kommer till förberedelse. Så hur man än vänder och vrider på det så verkar man få arslet bak alltså. Lite grann åt det hållet kanske. Det kan vara så. Det kan vara så. Det är så dessutom. Och för att mota Olle i grind i de här sammanhangen så har vi då en sån här ett institut mot mutor då. Och där har vi en muslim nu, och det kan man väl säga så här, ja, om det är någon som ska ha någon som helst jävla förståelse för vad det här gänget har hållit på med internationellt alltså, då måste det ju vara någon som har kanske fördjupningar, kontakter, känningar i eller ur ett vidare
perspektiv än det ganska snäva, korta, raka, enkla svenska. Det kanske måste vara så. Det är kanske rimligt att tro att en sån människa har en större vidsynthet i de här sammanhangen. Och givet då att man har jämbördiga så att säga, kompetenser i övrigt alltså. Så får man nog säga att det är nog vad det här landet behöver. Vi behöver inte mer av det vi så att säga, har mest av. Är det? Nej, det är anledningen till att vi har hamnat där vi har hamnat. Det är liksom inget annat. Det är inte... Det är vår så att säga, själsliga disposition som kommer till uttryck i vår egen situation just nu helt enkelt. Mm. Det handlar om våra känslor och grunderna och värderingar i vanlig ordning. Det handlar om att vi inte förmår släppa de här i tillräcklig omfattning. Vi blir kvar på samma utvecklingsriktning. Längs den rälsen tuffar vi på. Vi måste bryta. Vi måste bryta. Det är bara så. Det här institutet mot mutor konstaterar att det går ju lite så där alltså med utvecklingsarbetet. Det blir rätt många mer ertappade och rätt mycket högre belopp alltså under sista året, eller 2021 då. Det är konstigt. Kan det ha med informationsrörlighetsriktningen att göra? Mm. För trots allt är det ju så här att om man ska komma till rätta med det här problemet, då måste det koordineras länder emellan. Det här måste koordineras mellan Kina, Ryssland, USA, Iran, Turkiet och så vidare. I vårt svenska fall så kan vi nog tyvärr konstatera att här har det funnits lite för länge. Här är inte flygfärdigheten särskilt utvecklad i den meningen. Det är ju inte jättemycket jurister som har ställt sig upp och sagt någonting, och det är ju liksom inte dags för det nu. Alltså det här är ju ingenting som är nytt, om vi säger som så nu. Det började på ja, för ett halvt millennium sedan. Och det är inte dags att komma, men det är nu att det har blivit så sista veckan. Nej, det kommer inte fungera alltså. Det bär inte streck, och därför är det knäpptyst helt enkelt. Journalisterna, nu till exempel, börjar de upptäcka det här med Ericsson. Ja, vet inte fan alltså. Nej, vet inte fan. Det är klart att det är vi under ett visst tång, så är de tvungna nu alltså. Men med någon trovärdighet på liksom, moralisk resning, ja, det är inte helt säkert att det går hem alltså. Nej, det går inte klart. Det gör det inte. Tyvärr alltså. Och alla de alternativa medierna som inte kommer upp på banan ens. Det vet jag inte riktigt vad man ska säga om egentligen. Det är lite kul så där alltså. Men ja, det moderna kriget är ju vad det är liksom. Och, ja, vi får väl se helt enkelt. Och den här Zelensky är ju en rätt kul kille annars i Ukraina. Det får man ju ändå säga. Och han har uttryckt sig så här nu att Ukraina har visat för världen vilka vi är, sa presidenten. Och europeer inser att våra soldater kämpar för vår nation och även för hela Europas. För fred för alla, för varje nation i EU. De uppoffringar som gjorts av Ukraina ger landet all rätt att kräva en plats i EU, sa Zelensky, och tillade att hans nation skulle kunna accepteras i unionen omedelbart under ett nytt nödförfarande. Mm, det kan man väl, så kan det väl kanske möjligen vara, men det är väl det att det kanske inte EU är så pigga på, för att alltså, ukrainska statsobligationer vet jag inte om. Det är någon sån här framtidsbusiness, och de får ju inte gå i konkurs liksom. Så där. Då blir det ju dåligt. Så det går ju inte. Och då hamnar ju liksom notan i knät på ja, tyskar och fransmän och sådär. Jag är inte säker på att det är jättepopulärt alltså. Man kan ha fel. Men man skulle kunna tänka som man tänker lite analogin till analog Grekland där då alltså. Lite grann var lite tjurigt det där att när ska vi betala för grekerna för? Mm. Kan det vara så att de spelar upp det här på så vis? Alltså de här grejerna som händer av en anledning. Alltså det är att skapa en optik så folk ska förstå, folk ska tänka efter, folk ska se liksom. Kan det vara så? Jag tror faktiskt att det är någon som har tänkt efter det här och gör det här i den ordning som det ska ske då. Och det kan man ju tycka är snällt av dem faktiskt, och det är ju väldigt behövligt för vår del i alla fall. Och jag
tror nog någonstans att folk börjar greppa det här med, men det här med Ukraina är ju jävla konstigt alltså. Vad är det där för någonting? Och dessutom verkar det ju vara så där med, ja, det här Starlink och den här som vi tog upp senast, här med växlarna där, och eller i alla fall programvaran till dem då. Hur man skickar signalerna i det här då. Ja, det var det här med Robert Durham och John Durham, och konstigt det där alltså. Det är precis som någon har gjort en dramaturgi här i de här sammanhangen. Verkar precis som det helt enkelt. Ja, det är ju underligt alltså. Och det här med Ryssland då som blir lidande för det här och inte kan hålla börsen öppen. Fast det verkar ju funka ändå liksom. Men de här aktierna störtrök ju då på förhand och såna grejer. Mm. Det är väl aldrig så att de har tänkt att någon ska köpa de där aktierna till det där störtdykande priset. Och det är därför de gör så här. Billigt sätt att förvärva kanske, nej. Ja, kanske det. Och det här med guld som Ryssland samlar på. Så fotar de om den här valutan då kanske. Mm. Lite guld kanske. Och kanske rent av lite krypto en stund. Under en övergångsperiod tror jag vi sa. För 100 miljoner år sedan ungefär. Mm. Kan det vara så? En diversifierad myntfot en stund här nu så det stabiliserar sig. Mm. Kan det vara så? Ja, vi får se helt enkelt. Vi får se vad det här kan bli för någonting. Spännande, spännande. Kanske, man kan tycka. Och den ryska centralbanken försvarar sig alltså mot sanktionerna här. Och ja, om man ska vara lite taskig nu eller om man ska kall, då kan man ju säga att det ser ju mest ut som man försöker att plundra den djupa staten. Vilka konstiga banker är det? Och de här bankaktierna, de rasar ju när de här blir avstängda från Swift alltså. Mm. Konstigt. De kan ju nog köpa dem mycket billigare till exempel. Ja. Vad var det med Dvevev sa? Ja, jag kommer ju tillbaka till det också. Det gör vi ju. Mycket speciellt alltså. Om man chockhöjer räntan också till 20%. Alltså, jag tror djupa staten känner nog till i alla fall det här med hur pengar skapas och vad som är principalvärdet eller principvärdet bakom det här, alltså enskilt räntebelastad skuld. Det känner de till alla gånger. Det behöver inte oroa för det. Helt säkert, helt jävla säkert. Mm. Så bankernas utlåning är vad den är alltså. Man lurar liksom på något vis, känns det som, den djupa staten på eget grepp hela tiden. Så även om inte alla är insvurna och är stacklade så har de liksom inget val. De tycks bara tvingas att gå en och samma väg. Det är märkligt. Men det är bara tur. Ingen känner varandra. Ingen har planerat någonting. Nej. Och om inte annat så kommer Rothschild och mupparna, eller säga, men rymdöldarna och tar hand om det här. Och så kommer han Schwab, som dessutom, för de som har lyssnat på honom på senare tid, dessutom låter som en sån här riktig spelfilmskarikatyr liksom, på en ond tysk bov liksom. Och det ska vara på något vis trovärdiga. Jag menar, den som har gjort den här dramaturgin, han är ju humor, eller hon. Ja, det är så. Men vi har en skarp misstanke om vem det är då, så att säga. Och ja, sådär. Ja, i alla fall. Och det är ju lite märkligt alltså att det blir sånt flyt i bakändan ändå alltså. Mm. Och det verkar som hela det här Ukraina-projektet, det går liksom ut på att röka ut den djupa staten. Det handlar ju om enorma mängder tvättade pengar. Det handlar om terroristfinansiering. Big time. Swedbank hade ett kontor där. Bonnesen, frågan där, vad är det där egentligen? Hur ser det här ut egentligen? Det här? Kommer hon att vittna? Har hon redan vittnat kanske? Mm. Per Samuelsson, han verkar inte nervös, han verkar lugn. Eller om det var Olsson, ja, vilken av dem?
Det är speciellt alltså. Det är mycket speciellt. Ja, man skriver då i svenska medier då, i DN då till exempel, att det är liksom en bank run då, har startat i Ryssland i helgen. Och inflationen kommer omedelbart skjuta i höjden. Och det ryska banksystemet kommer troligen få problem, säger marknadsanalytikern Jeffrey Halley till Reuters. Okej. En bank run. Ja, en sån kan man ju inte göra i det här landet. För så mycket kontanter finns det, så spelar det ingen roll alltså. Det är en helt meningslös åtgärd. De bara stänger dörren. Ja. Och kräver att du ska sätta över pengarna i en annan bank. Ja. Och det kan du väl göra hemifrån då. Men mer än så är det ju inte. Det där är ju en myt. Det har aldrig någonsin varit något annat. Egentligen. Men en gång i tiden så gick det ju inte att säga som det var alls. Då fick man börja ta det i väldigt små bitar. Det var alldeles efter man kom på det här med att det med kriget räcker nog inte riktigt. Alltså, ja. På sikt kommer sanktionerna mot den ryska ekonomin och smitta av sig globalt genom att exportflödena till omvärlden, varav 80% sker i amerikanska dollar, stryps alltså. Detta kommer att leda till inflation även i de länder som gör affärer med Ryssland, enligt marknadsbedömare. Jaha. Penningmängden ökar där alltså. Den cirkulerande mängden pengar ökar där och det för med sig prishöjningar. Är det så de bedömer de här marknadsstjärnorna? Ja, och det här är ju tydligt. Så det räcker. Och det här måste folk förstå. De måste tänka till. Varför öka mängden pengar där då? Det är ju liksom, om de finns där från början och sen kommer de inte flytta på sig, så kommer de att bli fler. Hur då? Varför då? Ja, och så vidare. Det här måste till, det här tänkandet nu. Det duger inte bara att sitta och glo nu. Och ja, vi har en rätt så speciell situation, vill jag påstå, i det här landet. Och det här med att Volvo stoppar produktionen i Ryssland till exempel. Ja, man vet nog ungefär. Om man nu säger att man... ta några personer och säger, men de här människorna, de beslagtar tillgångarna för de får inte resa in i Australien till exempel. Ja, då blir det något symmetriskt svar där då, eller möjligen asymmetriskt, men det blir svar i alla fall. Vem kommer det att gynna egentligen? Vem kommer att äga den där Volvofabriken vad det lider? Det är inte planerat. Nej. Det är det nog inte, nej. Och ja, vad ska vi säga om egentligen? Alltså, vi brukar ju ta upp den här, vad heter Michael Armstrong, va? Och det är ju lite sådär, det är ju mest för att visa att det är ju inte riktigt sådär... Det håller liksom inte ihop, va? Men frågan är ju då, som vi diskuterade förra gången här, att hur ser det ut liksom egentligen? Är det liksom att han begriper han inte bättre, eller är det ett anslag till vilseledning vi ser framför oss egentligen? Vilket det är. Det är svårt att bedöma liksom, men det är ju inte vad det borde vara. Det är alldeles uppenbart alltså. Det är alldeles uppenbart alltså. Och många av de här sakerna är ju speciella. Vitryssland har röstat för att ändra sin grundlag och kunna använda kärnvapen. Ja, det är väl självklart att de gör det. Och väst kommer ju tycka det är toppen naturligtvis. Det är ju inte så att man som är i Svenska Dagbladet, de här tidningarna då, eller Dagens Nyheter, eller om det var Omni, jag kommer inte ihåg, men man skriver då liksom att nej, men det är ett B-gäng alltså i Vitryssland, det är ingenting. Och helt liksom renons på idén om att nej, men kanske han tänker nog kanske inte ens köra ut sina gamla kärnvapen ur någon jävla hangar liksom, utan han låter någon annan ställa dit sina istället. Och dessutom då
integrera de här i det redan stora system som de faktiskt har av luftrumsskydd. Och så vidare. Det skulle ju kunna vara så i alla fall. Men nej, det skiter sig lite i analysen där också av någon anledning. Det är konstigt. Hur kommer det sig? Det måste ju bero på någonting. Eller hur? Mm. Speciellt, speciellt alltså. Och ja. Och som sagt, den västerländska pressen är så inkompetent att den är så uppe på demokraternas sida, så de kommer aldrig att se vad de gör egentligen, och det enda de gör det är att blåsa upp krigets lågor. Och jag vet inte om man får vara så naiv alltså om man ska skriva analyser. Det verkar konstigt alltså. Och det ligger som sagt, som jag sagt flera gånger, det ligger ju ingen fördel i att underskatta motståndaren alltså, motståndars förmågor. Det ligger inget plus i det. Det är mer sällan negativt alltså. Eller ja, så att säga, man kan säga att det är 100% gånger när man underskattar motståndare så är det en nackdel. Man har liksom aldrig något plus för det. Ja. Och i Ukraina har vi en komiker som delar ut AK-47 och säger åt folket att skjuta ryska yrkessoldater. Det finns människor som inte är utbildade och han förvandlar dem till mål för ryska trupper. Ja, men det var ju då, vad är det där med ryska trupperna? Vad gör de någonting? Vad visar de här bilderna nu? Nu tog vi inte upp det, jag glömde det, men det här med Starlink till exempel. Har ni kanske sett att det finns några 24/7-kameror nu runt om överallt? Överallt, men på många platser i Ukraina. Varför är det det för? Mm. Och så har de den där Robert Durhams program där och licenserna på det programmet och den här uppbyggnaden med Palantir, alltså Robert Thiel. Eller Thiel heter han, ja. Peter Thiel heter han. Ja. Det är konstigt. Men det är ju ända bak tid på 90-talet. Jag har berättat om det här med jag försökte ta namnet en gång, men det gick inte. Men det var mycket tid och pengar på det där alltså. Nej, PRV tvärnita i början på 90-talet om det där. Det var inte upptaget alltså. Det blev bara konstigheter av alltihopa. Och ja, när jag började se mina bloggar då. Så ja, då fick det bli TH istället då. Bara på. Så. Av den anledningen. Det kom lite, jag gjorde, och det kom en annan konstig gubbe också. Han hade ju massa synpunkter på allt jag gjorde hela tiden alltså. Och hotade med massor med saker jag gjorde. Mm. Han hette Ingvar. Mm. Ja. Han satt på en firma som hette FRA. Ja. Han hette Åkesson i efternamn också. Han hade flagga som avatar, svensk flagga, som avatar på Aftonbladet-bloggen på den tiden vi höll på där och huserade. Mm. Han var inte så förtjust. Var han inte. Jag undrar varför. Ja, eller det gjorde han väl inte kanske. Kan man kanske inte säga. Jaha, och det här med att Turkiet ska förhindra ryska fartyg, det här är ju lite komiskt också. Det står ju liksom så i svenska medier nu. Och i amerikanska medier också. Men som vi sa, om de är hemmahörande i en bas in i Svarta havet, då är det så. Då ska de släppa igenom sig i Turkiet. Men de vinklar, de ljuger rakt av, helt flagrant. Det är öppna lögner. Det är öppen, klar optik. Det är självklart för den som orkar se efter och tänka efter det allra minsta. Det räcker ju med att se att det står så här. När de kan förhindra ryssarna att komma in i Svarta havet, står det då. Ja. Men vänta nu, jag kommer ihåg, jag läste någonstans att det var faktiskt så att de kunde ju inte hindra de fartyg som hade hemmabas på Krim. Det sa ju turkarna själva. Och så kan man ju slå upp det då. Titta, men de ljuger ju. Rakt av, 180 grader. Konstigt det här med covid. Då har de ljugit hela tiden om allting. Alla medier i princip. Det köper alla nu.
Men de måste ha dragit en lättnadssuck. Faktiskt. Nu kan vi sluta ljuga om det där. För nu kommer ju det här tacksamma kriget. Då kan vi hålla oss i sanningen. Sa alla ägardirektiv styrda opinionsbildningsmedier. Samfällt med en lättnadssuck. Eller? Nej, jag är inte säker på att det var så ändå. Alltså. Kanske inte. Kanske alltihopa är ett långsiktigt projekt. Strategiskt planerat för väldigt, väldigt lång tid sedan. Och nu när vi snackar det här med Palantir och såna här grejer. Då är vi ner på 90-talet. Nu har vi passerat krig mot terrorismen och allt det här. Vi har passerat Obama-administrationen. Ja, det är konstigt här. Det verkar ha varit länge här. Faktiskt. Det är en speciell situation med andra ord det här. Och jag vet inte, vad ska vi säga? Till och med Biden alltså, som utnämner en svart kvinna till högsta domstolen. Inte för hon är kvalificerad utan för hon är svart och kvinna. Ja, det är ju rätt tydligt alltså. Det kanske är lämpligt att ha skarpaste juristerna ur alla perspektiv, alltså inklusive moralisk hållning och andlig resning i den meningen. Kan det ju vara faktiskt nu i det här läget. Ja, och som sagt, det här med fotboll är ju en sak. Och Joe Biden har ju ingen fotboll. Och när till och med Lukashenko börjar trappa upp så här. Och ja, Zelensky han säger ju liksom att nej, men vi har ju försvarat det här mot ryssarna nu. Och nu sitter de ju i fredsförhandlingar då. Fast det är i Dagens Nyheter, Aftonbladet, Expressen och Svenska Dagbladet. Där är det full pågående örlog och krigshandlingar alltså. Det är bara överallt. Men det är ändå på något vis så att de sitter och förhandlar på något sätt i det här. Kanske Zelensky känner till att det finns korruption i Ukraina. Han kanske spelar in någon sån här liten tv-snutt om det, eller? Tidigare. Kan det vara så? Och han kommer från värsta träsket naturligtvis. Kolomoisky. Kolomoisky, ja. Speciellt en nazi-jude. Nu i och för sig fanns det ju hedersarier förut som också kallade sig judar. Hitlers livvakt och chaufför till exempel. Ja, det var lite konstigt det där. Udda. Emil Maurice, vet man. Ja. Det är jävligt speciellt kort sagt det här nu. Och vi har en enormt spännande framtid att se fram emot. Och Facebook varnar nu alltså för, eller Ryssland varnar då på ryska Facebook-sidor alltså. Och även översatt till svenska då. Kära medborgare i Ryssland boende i Sverige, med tanke på pågående planerade aktioner av antirysk natur de kommande dagarna finns risken stor för provokationer och hot mot ryssarnas hälsa och säkerhet och från aggressiva parter då alltså. Och man varnar alltså för det här. Men det är ju trots allt så att nu är det inte så, aktierna på Facebook, de är väl ingen höjdare heller riktigt, jag för mig. Var det inte de här 417 miljonerna dollar som Dumsuck hade delat ut till olika valdistrikt där för att hantera det här valet? Det var kritiska positioner som man hade gett dem här till alltså, för de skulle anställa rätt personal för att kunna genomföra det här valet som genomfördes som det gjordes då. Ja. Det är klart. Speciellt.
Och William Barr, han säger att det var inget valfusk och Trump är helt ut och, helt ut och cyklar. Ska vi gissa på att William Barr, som var stabschef hos George Bush, kände till lite om verksamheten som bedrevs? Ska vi gissa på att han får behålla sin pension i det här? Och han har gjort vad som skulle göras. Han har haft mandat att peka med hela handen och se till att John Durham hamnar på rätt spår. Och när det här så att säga är överstökat, så avpolitiseras William Barr i det här. Så är det. Och ja, han har alltså sålt ut tillräckligt i det här. Alldeles säkert är det så. Jaha, och licenser och kablar som leder till den som kontrollerar telekominfrastrukturen alltså. Och det här är ju en evig fråga. Det kommer ju tillbaka till det, och vi har tjatat om det längst av alla på den här planeten, helt garanterat. Och det är ju fortfarande knappt någon som pratar om det här Ericsson-sammanhang, fast de sitter i den här skitsoppan med IS. Och ja... Det är ju liksom, det är någonting som bara blir lite otur och såna här grejer fortfarande i medierna. Det finns liksom inget driv för att se, men fan, kan det inte vara större också dessutom då? Ja, men det här kan ju sträcka sig hur långt bak som helst historiskt och så vidare. Det här kan ju vara någonting som är själva strukturen, fundamentet, det som utgör kärnan i vårt svenska samhälle, det som vi har, är så bra kultur som vi ska bevara. Det är bara det att, har man inte fattat det än, att det ska inte bevaras. Det ska inte bevaras. Det ska inte bevaras. Det spelar ingen roll om man lägger intonationen. Det blir samma underliggande mening och betydelse i alla fall. Vi måste göra om, göra rätt i det här. Det här är vad som har ställt till situationen på planeten i stort under de senaste 100 åren. Och jag tror inte vi ska stå och vröla någonting om att vi ska bevara det. Jag tror inte det är lyckat, helt enkelt. Jag tror inte det är en succé i omvärlden. Jag har observerat överföring eller insamling på instruktion från utländsk underrättelsetjänst eller en person som agerar i deras intresse av information för användning mot Ryska federationens säkerhet, utgör ett brott enligt artikel 276 i Rysslands strafflagstiftning. Spionage och är straffbart med fängelse upp till 20 år, konstaterar FSB. När Rumänien har då blockerat RT. Och Facebook sådär, vad vi är där med. De har hållit på med metadatainsamling, ja, precis, ja. Det har de gjort på ryssar också. Det har de gjort på ryssar också, ja. Och vad ligger den Facebook-servern, står det någon sådana i någonstans som vi känner till? Ja, ett ställe känner de flesta till, det är i Sverige, va? Var det någonstans? Det var Norrland någonstans. Var det Maud som hade riggat det där, va? Ja, hon med Jennifer Granholm, energiminister i USA. För hon har med ABB att göra också förresten. Att på ingenting, kanske det hänger ihop. Inte? Nej, det kan inte göra, för då skulle tidningen ha sagt någonting. Det gäller att folk lyfter blicken. Måste få lite fågelperspektiv i alla fall. Kan inte ha näsan platt tryckt mot marken. Man ser inte ens horisonten då. Man har ingen horisont. Nej. Och som sagt, om man tänker sig då att det är lite illavarslande där, om man då hamnar då i den situationen, och jag kan tänka mig att det även gäller då när man har
alltså säga, medverkat i det här, kanske då i ett bolag som kanske är inblandat i det här valet till exempel. Det finns en massa olika sätt man kan bli intrasslad i det ena eller andra juridiska systemet, och sen vet man ju inte då om det skulle vara så förfärligt att, ja, att Vladimir Putin kanske har planerat det här tillsammans med Donald Trump, om vi använder dem som exponenter för dem strukturer inom respektive land som faktiskt försöker motverka den djupa staten tillsammans med till exempel Xi Jinping då. Eller Recep Tayyip Erdogan, en liten gammal känd bild från Johanna, tror jag faktiskt vi har påpekat någon enstaka gång. Och jag tror till och med när jag sett den och vet hur den ser ut nu. Ja, då kan det ju bli så att de här länderna kan ju faktiskt ägna sig åt att, ja, de kan ju skriva små utlämningsavtal medan de har vederbörande i förvar då. Så är det också. Det blir ju liksom en annan spelplan den här gången. Det blir ju det. Och där, så att säga, de största oförrätterna ligger där, är det ju också med viss naturlighet så att där kommer ju de rättsliga påföljderna att utmätas. Så är det också. Det liksom kommer inte undan med, ja, bankrån och mord bara för att ha begått en fortkörning i något annat land liksom. Nej, så är det inte. Det kommer att bli som det ska, helt enkelt. Och ja, det här med DO och den verksamheten som bedrivs där, det här med den svenska genushysterin alltså. Är det här bra alltså? Vi får ta det i delar, det går ju inte. Vi kan inte ta allt på en gång. Och vi måste stå på i det här. Och varför inga andra håller på med och bryter i nyheter så här, och företrädesvis utländska nyheter och för all del även svenska då, det är ju närmast obegripligt i det här läget. Det är ju helt otroligt. Och som sagt, man visste om att techgästerna måste blandas in i det här. Man måste ha ett fast grepp om jallarhornet, det här som i Bröderna Lejonhjärta symboliseras av Tengils horn och, ja, som släpper loss den här jävla draken då och så vidare. The Bullhorn i amerikansk terminologi. Ja. Och det är konstigt. Nu när det här börjar ensas upp, det konvergerar. Nu säger vi samma sak. Vi kommer från lite olika håll. Vi har en lite, så att säga, spetsigare syn på vad det handlar om för några individer, bolag, deras här bolagen och individernas historik och så vidare. Men det är som till en följd av att de kommer härifrån. Och då blir det ju så. Det går som sagt inte för amerikaner i den meningen. Och det är heller inget nödvändigt för dem, för det... Det är ingen anledning att de känner till det ens förrän på slutet då. Det behövs ju inte. Det är ju vi som måste veta vad de är med, därför vi sitter ju i närheten. Det är ju så. De måste ju, så att säga, i sin, ja, i sitt strategiska handlande måste de, så att säga, se till att rörelsefriheten begränsas. Va? Det är ju det de måste göra. Men såklart att man känner ju till det, eftersom man vet vad man ska, va? Längs den här planeringen. Det är ju så också. Det är ju bra att komma ihåg det här nu. Och som sagt, Wallenberg i fokus. Och nu är det ju frågan då, hur kunde då styrelsen för Ericsson bomma det här då? Med IS och så vidare. Hur gick det egentligen till? Och ja, det är ju inte så lätt att förstå alltså. Om det inte är extremt jävla illa och man faktiskt gjorde det med deras goda minne alltså. Och det här har varit systematiserat hela vägen. Men lyckas man verkligen bli jordens mest korrumperade globalistföretag utan att det är medvetet vad man håller på med? Det är liksom någonstans nere på någon sketen tjänstemannanivå. Man bestämmer att man kan hysta ut och, ja, tiotals miljoner kronor hit och dit bara. Det är bara så. Eller möjligen är det ju inte så. Eller möjligen är det på något annat vis. Ja, det kan ju vara så faktiskt, något annat vis. Och ja, det tar väl inte
så, att säga, så lång tid så börjar det väl så att säga blomma det här lite grann. Och då får vi väl se vad folk tycker eller inte tycker. Man har mutat vad som går att muta med andra ord. Och ja, det här med NATOs expansion, det är ju liksom helt jättekonstigt. Men det är ju samtidigt en konsekvens av att man måste ha ekonomin igång. Och då måste man ha ett antal komponenter. Man måste till exempel ha krig då, för att kunna sköta det här tillväxtkravet. Det är ju det. Och man måste ha alltså en offentlig konsumtion då. Och så vidare. Och det här har sin grund i hur det valutafinansiella systemet ser ut. Och sen är den positiva effekten för den djupa statens vidkommande att då får man ju också någon form av grepp om de här strategiska naturresursflödena i den meningen. Och då kan man exploatera den vägen också. Mm. Så det här är ju liksom vad man kan kalla för ett ganska banalt spel egentligen. Men det verkar på något vis oöverskådligt för väldigt många att liksom ens ta till sig dess existens i den meningen. Utan det är någonting som är bara och bara jobbigt. Och man vill inte tänka på sådana här saker. Och ja, det är vad kan jag inte göra någonting åt eller sådär. Och jag vet inte, det är lite tokigt också att den här rädslan liksom att nej, det där är så svårt så. Jaha. Ja, men det är ungefär som att man liksom börjar träna då, så här, så drar en bänkpress och sen så, men då, det tar ju tid innan du, men jag är inte 200 första veckan, andra tredje heller alltså. Det är ju lite, det är ju knöligt, det tar tid alltså, så på det viset. Ja, det är faktiskt så. Ja, och många är ju mycket för de här magiska VF och trilaterala kommissionen och Bilderberg och utrikespolitiska institutet. Ja. Det är ju någon sån här, vad ska man säga, det är någon noja nästan. Och så många vill inte liksom, det kan inte vara bara det här och liksom så. Nej, det kan det inte vara. Det kan det inte vara. Varför inte då liksom? Nej, därför det är satanism. Religion också. Ja, jag vet inte faktiskt. Det är ju sådär. Och ja, som sagt, många tycker många saker nu och det är som det är med de flesta av de sakerna. Och hur blir det egentligen med energipriserna här nu? Och vad är energipriserna? Varför ökar de? Och varför tar inte vi oljan bara från Norge? Då minskar ju alla jävla transportgrejer och så vidare. Hur kommer det där sig? Egentligen. Jag menar, och det här med elen. Varför säljer Sverige el? Och där är priset högre. Så det drar upp priset för svenskarna. Varför är det så? Ska vi betala för det alltså? Och det är bolagsvinsterna som är prioritet alltså. Det verkar jätterimligt. Mm. Men i det här systemet så är det så. Det måste gå till. Det här systemets valutafinansiella del, alltså den inneboende karaktären och systemet, karaktären och naturen i det här, alltså mekaniken då, det är vad det är och därför måste det bli så här. Det har alltid varit helt givet hur den här utvecklingen skulle komma att se ut. Det kunde aldrig någonsin ha blivit någonting annat. Whatsoever. Inte en chans. Det skulle bli skuldmättat, det visste man redan när man införde det. 1931. Man visste allt det här redan då. Och ja, och sen har det bara rullat på helt enkelt. Och olika utspel sker på grund av olika förutsättningar i det här. Vägvalen har i stort alltid varit givna. Alltså, ska man i ett väderstreck, då får man se till att köra dit också i huvudsak. Annars kommer man fel. Så.
och nu är vi vid vägs ände. Det finns ingen akut risk för gas, el eller drivmedel i Sverige som är följd av Rysslands invasion av Ukraina, säger finansminister Mikael Damberg, Socialdemokraterna, på en pressträff om konsekvenserna för svensk ekonomi. Alltså, och han påstår att den är i låg grad beroende av Ryssland. Ja, men återigen, här handlar ju också om, ja, det handlar ju om marknader alltså. Mm, och de verkar ju inte reagera på det. Det liksom styrs ju inte av efterfrågan på, eller det svenska energibehov på det sättet. Det verkar ju vara så att det är utländska energibehov som till stora delar påverkar det här. Det är ju konstigt. Mm. Men nu är det slut. Nu är det slut med det här. Och det kommer att bli väldigt speciellt nu. Och vi får väl se hur rörigt det kommer bli. Det vet vi ju inte än. Men vi får hoppas att det går så ordnat det bara kan. Och vi kommer ge oss ut och resa nu här om några vecka. Eller ett par. Och köra ett par veckors turné igen. Och som sagt, ni får väl följa turnéplanen och se var ni kan bevista det här någonstans. Och det kommer väl att avslutas med en större tillställning i Stockholm som ser ut då. Och ja, det ska bli väldigt roligt att träffa många människor nu, det ska jag säga ärligt. Det har varit en stund sedan vi var ute och reste sådär. Det är några månader. Och Aftonbladet, och vi kommer ju prata om massor med saker nu alltså. Och det kommer att bli lite uptempo också i det här för att ta det här så långt fram vi nu behöver ta det. Vid den tiden alltså. Och nu kommer det gå mycket snabbare i utvecklingen. Och nu gäller det att hänga med på många av de här sakerna. Då får man, det kan inte fastna liksom på att förklara hur pengar skapas genom att bankerna gör lån. Och så vidare. Nu kommer ju så att säga självklarhetsnivåerna. De kommer att höjas lite helt enkelt. För att det här ska kunna tas framåt. Och det är det som är lite av skillnaden på oss och andra. Att vi, så att säga, vi skapar ledare i huvudsak. Det är vad vi gör helt enkelt. Ledare skapar ledare. Och det är vad vi gör. Och inte så mycket annat. Nu är det liksom, ja, där andra får ta vid bakom liksom egentligen. Så kan man säga. Vi gör det vi ska i den meningen. Och när Aftonbladet frågar varför, ställer sig frågan då varför är det krig i Ukraina, och Aftonbladet sen förklarar, och man kan ju säga att det lämnar en del övrigt att önska helt enkelt. Vad är grunderna för det här? Vem var din Victoria Nolan? Vad gjorde Carl Bildt? Vad gjorde Daniel Eliasson? Vad gjorde Göran Persson? Hur har det sett ut med mutor i de här sammanhangen? Var Petro Poroshenko någon sån lirare? Hur var det med alla de här amerikanska politikerna och deras söner i princip allihopa? Det känns ju som att det liksom är rena, någon har ju satt dem där med flit för att kunna nita dem sen alltså. Det måste nästan vara så, får man ju intrycket av, rent utav. Sådär. Så att det är ju mycket, mycket noga planerat det här. Och det är inte alls sådär vanskligt på det viset. Utan det här, man vet ju med rätt så stor säkerhet i alla fall att Donald Trump kommer tillbaka innan. Och det ser väl ut som han har haft 4 år och han kommer få 2 år till och sen får han 4 år till då, till exempel. Och exakt hur det där går till har vi pratat om tidigare, men och om det blir då via talmanshistorien eller om det blir backning, det återstår väl kanske att se, men det blir valfusk för de här två gökarna som residerar nu då, en opresidentiell och hans vice då. Det kan man väl i alla fall konstatera, och frågan är ju då liksom någonstans hur det här är så stort folkbildningsprojekt helt enkelt. Så det, och de här grejerna måste ju tas med. Alltså vad gör vi under tiden? Sitter vi och rullar tummarna där, då kan vi väl räkna med att då kommer det dröja innan det här slår in här. Och när det väl slår in här, då vill det fan till att vi står med någon form av beredskap ur ett medvetande perspektiv. Vi kan liksom inte stå som tappade, fallna från skyarna allihopa. Det går inte. Det måste vara tillräckligt många som förstår tillräckligt mycket för att det här ska kunna gå vidare framåt.
Mm. Och som sagt, det är ett trist läge för det här landet nu. Det är ju bara så. In i kaklet med Magda då, och det slog mig faktiskt i morse ganska tidigt där vid 16:30 att ja, ändå alltså. Det är ju det där när hon säger, ja du tillhör de där, ja. Ja, det har jag svaret på. Du kan gå in på den här sidan. Kolla på YouTube Magdalena Andersson och så kollar du fri. Ja, en jävla konstig grej att säga alltså. Mm. Ja, vem vet alltså. Man kan väl säga så här, socialdemokratin och de amerikanska demokraterna, de går väl hand i hand ungefär till samma ställe där det luktar vitriol. Så ser det ut, ja. Men det behöver inte gälla individer. Partierna är ju vad de är. Vi ser att Tulsi Gabbard kommer tillbaka i blickfånget. Bättre verserad. Snyggare retorik. Mm. Snyggare hela hon, till och med. Fantastiskt. Det är mycket genomtänkt. Mycket, mycket planerat. Mm. Det kanske är så illa att vi måste räddas de delar som räddas kan. Man kanske måste göra som Kajsa Warg sa. Man får ta vad man har. Mm. Så kan det vara också. Och några kan ju ha hjälp till. Man behöver ju inte ha vara fullständigt bortskjuten i det där. Nej. Och någon måste jag känna dem på min sidan i en tillräcklig utsträckning och omfattning för att inte alla ska behöva uppfinna hjulet en gång till. Så är det också. Mm. Det är bra att tänka på det nu. Alla som är så pigga på makt. Mm. Det kommer att avslöja sig på sekunden. Vem som är var och varför i det här. Och som sagt, man förhandlar nu mellan Ryssland och Ukraina. Och det är ju lite trevligt får man väl säga sådär. Och ja, när IS och Ericsson finns i samma artiklar allt oftare, då vet man väl ungefär att det här kommer ju att landa där det ska naturligtvis. Och sen är det naturligtvis problem med de här länkarna då, passande nog helt enkelt. Och ja, Joe Rogan är ju en följetong i de här sammanhangen och ja, nu börjar det dyka upp massa bilder då från Ukraina säger man då. Nu har Steven Seagal dykt upp där bland de ryska soldaterna och det börjar ju bli liksom lyteskomik big time här nu. Mm. Och det handlar ju om att exponera medierna för vad de är i det här sammanhanget och ingenting annat. Ingenting annat. De ska döden dö nu helt enkelt. I kronkolonin Nya Zeeland så fick man inte hålla på med de här tvångsvaccineringarna. Det var förbjudet mot konstitutionen alltså. Ja, eller brott mot mänskliga rättigheterna. Mm. Men det hade man ju förmodligen ingen aning om för ett par månader sedan. Men det kommer just nu. Men är det verkligen helt säkert att det inte är... Och det är naturligtvis riskfritt att bete sig så här, att göra som man gör nu i det här folkbildningsprojektet. För folk kommer ju inte på det. Det är helt säkert att de aldrig kommer på att... Ja, men hur fan kommer det så att det där kommer nu? Det har ju varit så hela tiden. Varför har ingen sagt någonting? Det har ju inte något som... Alla jurister som har lagt hela sina liv på det, de har kommit på det just den här veckan också. Så är det ju inte. Så det kan ju verka väldigt sofistikerad eller vara en sofistikerad planering, men i själva verket så går det ju ändå liksom lite på, ja, det är ju knappt runda hjulen, så det rullar lite lutar, det är ju nästan fyrkantiga hjul liksom. Ja, kanske inte riktigt, men nästan alltså. Det, ja, i alla fall. Nu i alla fall, det är uppenbart att alla blir jätteglada då för det där och ja, det är ju lite illavarslande då när man skriver, någon skriver så här, är det sant att mitt hjärta jublar?
Men alltså man borde ju bli förbannad. Att det är så jävla ludemässigt. Att vi har fyrkantiga hjul liksom. Det är ju det. Det går hem liksom. Sådär. Ja. Ja, ja. Men i alla fall, det är ju så. Och som sagt, familjen Bidens korruptionsaffär är ju inte den saken som kommer påverka den kommande utvecklingen minst då i det här. Och ja, det här med radioaktiviteten, det är ju en, liksom en evig fråga här alltså. Och man har från olika mediers sida då påstått då att det är allt möjligt med Tjernobyl här. Mm, och vi tog upp det förra gången där och det är väldigt märkligt det här alltså. Det är något visst med det där helt enkelt. Man verkar ha gömt någonting innanför den här sarkofagen. Vad kan det vara för någonting? Ja. Och det behöver inte bara vara liksom ja, kontraktet med firman på Bränslegatan 1 i Västerås. Alltså det kan finnas andra grejer också. Mm. Faktiskt. Ja, det är lite speciellt får man nog fan säga. Jaha. Och ja, det här med svenska vapen, det är ju någonting som man kanske ska ja, sätta sig in i lite mer. Hur länge har det hållit på så här egentligen? Och som sagt, 1919 kan man ju säga att då var det i alla fall klart då med Kruppbolagen och Bofors då. Då tillverkade man fältartillerit då. Åt Krupp och licens då. Och det gjorde man liksom i absolut strikt brott mot, alltså det hade inte gått att göra mer, inte värre, alltså så mot Versailles-traktaten. Och vi förvisso gjorde för aldrig hålla, men det lämnar i alla fall en del ja, till betraktaren att tänka på här nu. Ja, och sen har vi det här med till exempel med Saab, vi har Junkerbombare och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare där. Mm. Ja, vi fick ju många jobb då. Ja, och mycket pengar till samhället. Oj, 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 oj. Mm. Eller till någon annan enskild part, kanske. Mm. Kanske var det väl det. Och som sagt, i huvudsak då så är det ju, handlar det ju om då, en luftvärnsrobot och motsvarande ett pansarskott då. Det är ju lite vad det är där alltså. Mm. Lite speciellt kanske det här nu. Och dessutom verkar ju man måste säga att mängden på det här pansarvapnet alltså som antar 5000 enheter. Mm. Ja, nu skjuter man ju inte ett i ett på dem alltså, det gör man ju inte, men man får nog räkna med att man måste ha liksom, det måste finnas ett rätt så stort behov av dem där på något vis. Av någon anledning. Och anledningen känns ju inte vara den att liksom det finns så in i helvete med pansarfordon från Ryssland. Den sådär i tusental på det viset. Det här handlar ju om mera precisionsvisa insatser. Det är ju liksom inte med stormning och så här det här handlar om. Även om svenska medier naturligtvis försöker göra gällande det. Och det kan ju också vara en av anledningarna till att man så att säga, måste skyla över då att det faktiskt kanske redan finns vapen på plats i regionen som har ett ursprung som man inte kan skylta med utan att det skapar en jävla massa obehagliga frågor. Hur var det med de här, köpte inte Sverige ett antal sådana här BMD, BMP-vagnar, alltså sådana här pansarskyttefordon från kalla krigets dagar? Man renoverade upp dem där, har jag för mig. Stämmer inte det? Var det inte någon Milo-verkstad någonstans, typ i Umeå eller? Jo, jag tror det. Jag tror faktiskt. Var tog de vägen sen, de där? Mm. Jag vet inte riktigt. Jag vet inte. Men de här pansarskyttefordonen som man väntar sig att komma i så stor omfattning. Det kan inte vara så att man flödar in vapen där nu för att gömma förekomsten av vapen som redan har funnits där tidigare.
Och när det väl är 5000 nya i cirkulation på driven så är det ju oerhört svårt att... Men så skulle man ju aldrig göra naturligtvis. De har aldrig hållit på så förr. Inga Telub-affärer. Inga alls. Nej. Inga utbildade terrorister. Tidigare. Nej. Inte alls. Inga fingrar i kakburken när det gällde Lockerbie-bombningen. Nej. Inte alls. Inga Robot 70-försäljningar. Inte något alls. Ja, men det är inte konstigt hur det här verkar hela tiden. Det verkar gå igen liksom. Jag vet inte. Otroligt märkligt faktiskt. Ja, och som sagt, det är ju lite speciellt det här. Det får man ju säga faktiskt. Och ja, lite tokigt snudd på alltså. Och USAs tidigare president Donald Trump uppmanade i helgen republikanerna att starta en utvald kommitté för att utreda familjen Bidens affärsverksamheter. Och det här med allmänna kommittéer, eller då som vi säger på svenska, plägar göra i alla fall, det här med oberoende kommitté, det kanske vi ska akta oss lite grann för. Utan vi ska nog sätta till en kommitté med en särskild målsättning så att säga, och den ska så att säga vara glasklar och transparent i hela sin gärning. Mm. Det är ju liksom, det ska inte utbredas om i fall på det viset. Det ska inte vara öppet på det viset. Det ska fastställas att det är ett aktivt deltagande i, eller också är det inte det. Det ska inte avslutas med det går inte att utesluta på ett svenskt vis. Utan det, och som stats- och offentliga utredningar 99:20 gör på så många ställen. Det måste andra göra sen. Det överlåter vi till eftervärlden. Men det är inte okej. Det är inte okej. Det är bara skit. Jaha. Och ja, man måste komma till botten med Big Techs valinblandning 2020. Låt oss ta reda på vem som fattar beslutet att censurera. Vem som fattar beslutet att censurera Joe och Hunter Bidens korruptionsbomb, som opinionsundersökningarna så uppgick det till cirka 15% alltså, när man tog bort det här då. Ja, man vet ju inte faktiskt. Och, speciellt alltså hur det kan bli. Men som sagt, det handlade redan från början om att röka ut det här. Rensa. Slänga ner sorkrökar i de här hålgångarna. Och sen stå med klyvyxan i andra uppgångar och vänta. Det är ju vad det handlar om. Och det här kommer ta tid. Därför. För det här har hållit på väldigt länge. Och det är bara så. Jaha. Och det här med att vara ett neutralt land, och det ska ju förespeglas, eller man försöker förespegla det i alla fall. Jag vet inte, nu visar man ju det här på rysk tv, de här svenska vapnen alltså. Och varför gör man det? Alltså? Varför vill man opinionsbilda på det viset? Varför skapar man någon form av tillvänning vid så att säga, den företeelsen? Är det för att det är sensationellt och så kommer det inget mer, eller är det här någonting som, det kanske finns mer svensk vapenhandel? Nu är det ju för sig inte så att det visar sig särskilt ofta då att Bofors och Kockums och de här bolagen håller på med mutor. Det visar sig inte så ofta. Saab och sådär, lite kanske, men inte sådär skitmycket. Men egentligen, handen på hjärtat, är det mer eller mindre, tror jag. En industri som bygger på väpnade konflikter, det vill säga det gäller att skapa efterfrågan för produkterna. Undrar om det finns mer eller mindre mutor där än på andra ställen. Ja, människors liv, det är ju så att säga själva marknadsidén då. Det är ju så. Mm.
Ja, eller ändå hellre bara skadade och lemlästade, för det är mer resurskrävande. Då kan man ju tjäna mer pengar. Mm. Det är ju liksom så man får tänka också. Det är trevligt folk det här. Ja, faktiskt. Då, men då säljer inte vi, de säljer någon annan. Så fan, det är ju klart. Mycket speciellt alltså. Det får man väl ändå säga. Och som sagt, 20 miljoner betalade vi Ericsson då för det här med något jobb i Mosul. Man försöker sy ihop någon story kring det här och ska alla fastna på den då. Och sen är den utklarad och sen är det bra då. Men problemet är ju nu att det kommer bara mer. Det kommer fler utredningar och så vidare i det här. Och tro inte för all del att de som spelar det här spelet mot den djupa staten spelar sina trumf i otid. De spelar trumf i tid alltså. De kan det här med Londons gator. Ja. Och fattiga barn. De fattar det alltså. Mm. Så de vet att spela trumf i tid. Och ja, som sagt, det här är väl ungefär på den nivån att vi måste nog någonstans fråga oss hur långt ska det behöva gå då i det här. Och Zero Hedge har i natt en artikel då om FEMA-organisationen, och man gör alltså där Center for Disease Control, alltså då, man har kommit med då en bandbulle, höll jag på att säga, men det är ett påbud då att om det skulle händelse sig alltså av en nukleär explosion alltså, Då ska man hålla socialt avstånd på 2 meter och man ska ha mundöja på sig alltså. Mm. Och det är någonstans så det här, vi måste liksom, ja, vi vet att vi måste vända på det här då liksom rent medvetenhetsmässigt alltså, men ja, det där är ju inte alldeles självklart alltså. De som inte reagerar på det där och inser liksom att det här är ju någonting jättekonstigt, det här är ju helt off alltså. Nej, men då är det ju så. Då är det verkligen så. Men och då får man ju för naturligtvis försöka bibringa sin pedagogik till andra mer bördiga jordar då så att säga. I det fallet, för det här är, som man säger så här, så långt ska det ju inte behöva gå. De flesta förstår ju någonstans ändå att, ja, och om man är ju givet då att man tror på det här med kärnvapen på det sättet, de effekter som man har beskrivit i de här sammanhangen, då är det ju så. Då förstår man ju också att farlighetsgraden är ju lite olika då mellan ett atomvapen och en snuva. Sådär. Mm. Effekten av atomvapen brukar vara liksom mer påtaglig, om man säger som så. Handfast skulle man rent utav kunna uttrycka det som. Jaha, och man visste inte om man gjorde alltså Ericssons sammanhang alltså. Och ja, Ericsson har inte haft någon önskan eller uppsåt att det ska begås brott mot mänskligheten, men man har betalt till IS i medvetande om att man betalar att till den här organisationen alltså, som i stort sett uteslutande sysslar med kriminell verksamhet och brott mot mänskligheten, säger advokaten och folkrättsjuristen Sten De Geer, misstänkt namn då va? Ja. Som anser att en åklagare som tar del av rapporten inte har något annat val än att inleda en förundersökning. Och det verkar väl låta rätt så tryggt för Ericssons vidkommande. Alltså det svenska åklageriet, det går ju knappast till hävden som där de flesta naturliga ledarna hysterar, så kan vi väl säga utan vidare. Och med det sagt så har man ju faktiskt tagit fasta på just det problemet, och det kommer ju naturligtvis med tiden att visa sig att det är precis exakt som jag säger i den meningen också faktiskt. Och de har ju naturligtvis alltså sådana här som Sven-Erik Ahlhelm och Christer van der Kwast och så vidare. Det är ju konstigt att de här åklagarna har blivit så kända för så märkliga. Det som man, den här Madame Ny alltså med Julian Assange däremot, där kan man nästan tänka sig att det finns lite argan list alltså. Så dumma var inte de som satte det här spelet. Det skulle man kunna tänka sig att hon
Hon är en av anledningarna till att Robert O'Brien sa att det här handlar om det svenska rättssystemet. Marianne Ny kan mycket väl ha varit på båten i det här, alltså. För rätt sida, alltså. Men det här måste göras på det sätt som det görs. Julian Assange måste förhöras inför senat och kongress. Han måste hjälpa till att exponera det här också. Så är det. Och som sagt, USAs närmaste partner i Europa är alltså Sverige. Enligt honom. Och det kanske man ska tänka på. Och ja, Ericssons Irakaffärer kan vara folkrättsbrott, säger då ett antal jurister. Och det kan man ju tänka sig att det kan det vara. Och vad leder då det här fram till? Ja, måste det bli någon form av ansvar någonstans i det här? Och återigen, det är konstigt det här. Och det kommer mycket nu också. Och det är samtidigt som de här sanktionerna mot Ryssland. Ja. Och de här sanktionerna mot Ryssland får Medvedev att reagera som han gör. Och det där är ju märkligt, alltså. Det är ju konstigt, alltså. Ja. Faktiskt. Det där är ju jättekonstigt att det kommer så här nu också. Jag vet inte. Lite speciellt. Och ja. Kan det sitta ihop, alltså, så här på något vis? Och vad har vi sagt om det? Hur ska det gå med Ericsson så där egentligen? Har vi nämnt det tidigare och så där liksom? Men då har vi ju bara tagit det. Då har vi inte sytt det bakifrån som det här, alltså. Men nu verkar vi komma dit som vi sa, liksom var helt tagit ur luften bara så där, så ryckte vi en fras och sen vart det rätt liksom. Mm. Nu är den ju uttalad på det viset också. Vi kommer tillbaka till det alldeles strax också. EU då tänker leverera pengar eller ge bidrag då till Ukraina med 500 miljoner dollar, alltså ungefär 5 miljarder spänn. Alltså för första gången i blockens historia så kan man gynna vapenindustrin på det sättet, alltså. Och det kan man ju tycka är schysst då mot Börje och grabbarna. Så, för det behövs ju lite stridsledning och sådana här prylar också. Det kanske räcker till en Global Eye eller två, jag vet inte. Ja, det är europeiska fredsfaciliteten, alltså. Lustigt ord det där, alltså. Facilitet. Kom jag på. Jag tänkte på en speciell jurist då, faktiskt. Ja. Och det här var speciellt. Alltså, vad var det här med den här Starlink-syftet? Vilka har helt plötsligt förlorat makten över informationsflödet globalt, om man bortser från Ryssland då, kanske, som har en annan idé om hur det ska hanteras, kanske. Ja. Normalt sett så får man internet via fiberoptik som är sårbar eftersom den går genom exempelvis kablar som kan slås ut av misstag eller avsiktligt naturligtvis, eller rent av stoppas då, så här signalvägen, alltså. Starlink däremot har inga kablar och fungerar så länge satelliterna befinner sig i rymden, alltså givet då en viss hårdvara och mjukvara då. Och Elon Musk fixar alltså internet i Ukraina på några timmar, och då, det var ju lite speciellt. Och jag har väl blivit en sån läcka, då är det ju liksom ingen idé att stå och hålla emot tvärt åt andra hållet. Det kommer ju inte, det båtar ju föga, så att säga. Så det räcker ju med en sån här breach då, eller vad man ska säga, så blir de ju tvungna att liksom bete sig helt annorlunda. Nu kommer ju de här, alltså det här inkonsistenta, det kommer ju upp till ytan direkt nu. Alltså det ser ju alla, det där är helt så oseriöst. Det är inte seriöst att ha folk springa omkring med målade träbitar och spela mangas liksom på bild. Det ser ju folk rakt av. Alltså den här som tappar magasinet också bakom Poroshenko. Det är ju många sådana här grejer, alltså. Som sagt, Tulsi Gabbard, hon kör på ordentligt, och Hillary Clinton sitter ju där hon sitter, alltså, nu i det här. Och det kan bli allt ifrån dråpligt till överkant elakt, skulle jag kunna säga. Det kan bli så. Vi får inte, så att säga, helt utesluta att det blir lite illa också så här. Och ja, det är ju någonting enormt när det här kommer i Guardian med Ericsson och muterna.
Och varför slår de upp det här då? Kan det vara så att det här är systematiserat på ett sätt som stora delar av jordens underrättelsetjänster faktiskt är medvetna om? Eftersom de använder systemen själva i det här. Och de har ju i sin tur utgjort en viss legitimitet till Ericsson. Det är ju liksom om det är Ericsson som styr underrättelsetjänstkollektivet i den meningen att det är telekominfrastrukturen, ja då är det ju inte så lätt för enskilda stater att hålla på och tjattra. Gidra hit eller dit om det där, det går inte. Det finns inte en möjlighet alltså. Jaha, och det här med att skicka pansarskotten, det är ju lite speciellt alltså. Det är 5000 alltså, och vi får nog säga så här att den unika åtgärden som Mats Knutsson, då, den här byfånen från Jönköping då, med, ja, makalös lirare alltså. Han tycker det är en unik åtgärd, det kan man ju säga, och det är så jävla unik är den knappast alltså. Det förekommer ju en hel del med slutanvändarintyg och sådär, det säljs vapen både upp och ner och kors och tvärs och så vidare. Och det fanns ju till och med några sådana stora tåglaster med krut sådär och till Östtyskland för säkerhets skull på den tiden muren fanns. Så det har aldrig funnits några spärrar på det viset alltså. Ja, ja. Det är ju, ja, trevligt att se att folk faktiskt förstår någonting. Och sen blir man ju naturligtvis upprörd på en del andra då, som det känns som de inte förstår någonting alls. Och det är ju lite sekt alltså, sådär. Men, det är som det är. Och EU tycker för övrigt då att man ska ge stridsflyg då till Ukraina. Och det verkar ju lite liksom sådär lovande, men du vet, eller man kan säga att de här systemen är ju ganska omfattande, alltså underhåll och logistik och eldledning och det ska vara kompatibilitet i, och ja, Ukraina har ju som om gammalt sovjetmakt den typen av system och väst har ett annat liksom, och det känns ju lite, kan han bestämma det den här Borrell då, att nu tar ni och får, här har ni lite flygplan liksom, och sen är det bara att köra på något vis sådär. Så lirar det liksom. Stridsledningen och allting fungerar bara sådär. Eller så är det ju inte så riktigt. Varför säger han sådär då? Det är ju jättekonstigt. Kanske han vill att de ska tänka till alltså. Ja. Så vi får väl se hur det blir med det där. Det blir alltså ingenting med den saken. Det är helt säkert. Och ja, det är lite speciellt när man då i medierna då pratar om falska flaggor. Alltså det är en falska flagg, en hemlig militär operation utformad för att framstå som den utfördes av en motståndare och därför skapar ett falskt berättigande för en insats då, eller en åtgärd. Och när man börjar förklara det här så är det ju liksom ganska, det är bra. Det är bra för oss alltså, som tycker att den djupa staten är vedervärdig och den måste bort. Så, och det är de som har använt sig av den metoden hela tiden genom historien. Och det här går långt bak i tiden, alltså det är ända bak till 1788 alltså, som när svenska soldater klädde ut sig till ryska soldater då i ryska uniformer och ja, gjorde en attack då i Finland då mot alltså egna förband alltså. Jaha. Och det blev anledningen till det då svensk-ryska kriget där. Det är ju lite speciellt alltså. Va? Och det här med ja, Carl Bildt som sprider tvivelaktiga bilder, det är ju seriöst. Verkligen. Men är han inte medveten om vad det kommer föra med sig? Alla kan ju se att de här bilderna är gamla. Varför tar han upp den där som de vore nya? Det vet han inte det. Det borde han ju ta reda på i alla fall. Bara risken för att de är, och det verkar ju hela hans syfte med det han håller på med verkar ju helt plötsligt kunna vara något helt annat.
Det där är ju märkligt. Han tar den risken verkligen. Ja. Svenska oljefonden, eller precis, norska oljefonden har beslutat att sälja sina ryska innehav som i dagsläget är värda över 26 miljarder kronor. Det säger premiärministern Jonas Gahr Støre på söndagen enligt Reuters. Fonden har i dagsläget ett ägande i 47 ryska företag samt statsobligationer. Största aktieposten har man i banken Sberbank, och där man varit fjärde största ägare med 0,83% av aktierna. Och det där är ju liksom speciellt, men det innebär ju på något vis att priset kommer gå ner alltså. Och risken är ju då när de här 46% igår till exempel då, eller som man sa i förhanden sådär, att det, ja, men vad blir det här nu då? Det blir inte, är det inte så att det blir världens köpläge här för någon liksom? Någon har liksom fått kontroll över det här på något märkligt vis ändå. Ja, det som sagt, det är mycket, mycket märkligt. Det skulle kunna vara en tanke helt enkelt. Och som sagt, hur gömmer man illegala vapenleveranser egentligen? Sådär. Ja, det är kanske någonting man har tränat på förr. Och det här är första gången sedan 1939 vi gör en sån här, eller här landet gör en sån här grej. Då var andra världskriget. Vilka låg bakom då? Vilka ligger bakom nu? Vilka intressen? Ja, det är ju speciellt alltså, får man ju säga. Mycket, helt enkelt. Jaha, Wolfgang Hansson, han är ju lite, så att säga, ja, han sitter ju inte något bra till helt enkelt, och han har ju en roll i det här folkbildningsprojektet som kanske inte möjligen är så där jätteavundsvärd alltså. Det kanske inte är så kul att heta Wolfgang alla dagar i veckan hela tiden, så kan jag väl säga i alla fall. Och ja, det blir ju lite som det blir, och 17% av befolkningen i Ukraina består av etniska ryssar. Det är ungefär 7,8 miljoner människor. Hör man det någon gång? Nej, men varför gör man inte det då? Skulle Ryssland vilja ha Ukraina överhuvudtaget? Med en så korrumperad kultur? Är det någon stor risk att ett land, något som helst land, skulle vilja ha ett land som Sverige med den här typen av befolkning? Då måste man nästan vara lite trög i huvudet om man tror det faktiskt. Det här är ingenting man vill ha att göra med alltså. Som människor betraktat. Men vi har oss själva att skylla naturligtvis. Vi har alla vår del i det här. Så är det bara. Ja, det är väl snudd på att man kan tänka sig att både Sverige och NATO hamnar med i, eller Sverige och Ukraina hamnar med i NATO bara för sakens skull då. För att visa överstatligheten i det här, och det är inte alls så rimliga att det här ens förekommer. För som vi har sagt det många gånger nu, att det här kommer ju att ta en viss given utvecklingsriktning. Det måste ske så. Alltså, det kan inte bli på något annat vis. Det är bara så. Och det kommer att gå som det ska med NATO. Det kommer att gå som det ska med EU. Och det kommer att gå som det ska med Israel och det brittiska kolonialväldet, eller då brittiska samväldet. Det tror jag vi har sagt så många gånger så liknar ingenting. Och nu börjar till och med amerikanerna komma dit i de här sammanhangen. Och man vill då utesluta Ryssland ur VM när det gäller internationellt fotboll, och ja, vad ska vi säga, det är ju mest bara, ja, bedrövligt. Helt enkelt löjeväckande och ingenting annat det här är. Men det måste, så att säga, det måste som sagt bli tydligt för fler människor, och det är ju det här handlar om alltihopa. Och ja, det är många människor som börjar bli upprörda, och Carl Bildt, han publicerar bilder som är gamla då. Alltså det är, ja, Putin höjde beredskapen och Biden har ingen fotboll, på tal om fotboll då alltså. Och det handlar om då, han har inget mandat och han har ingen tillgång till kärnvapnen. Så när Lukashenko och
Putin höjer, som nu då, ja, då kan inte Biden höja beredskapen för kärnvapentrupperna i USA, för han har ingen tillgång till dem, för det är inte han som bestämmer. Det gör militären, och där hade de ett problem redan från början i det här. Och ja, som sagt, det där fattar ni ju, eller fattar många av er i alla fall. Samtidigt som det kommer fram då att det finns inte då säkra linjer till bostaden i Delaware, där han vistas hela tiden på helgerna. Så han kan inte få några säkerhetsbriefingar på helgerna. Och då kan man väl säga sig, ja, då tror du väl fan då att han inte kan ha tillgång till kärnvapen bort, om han inte har tillgång till informationen. Då vet man i alla fall, då kan det spåra ur. Så det är liksom, informationen och kärnvapen måste finnas på samma plats. Så är det ju. Och han har ingen säkerhetslina dit bort, då har han förmodligen inte kärnvapen heller med sig. Nej. Och dessutom funkar det inte så liksom rent tekniskt att han kan blåsa av någonting därifrån. Det. Så är det ju inte. Nej. Nej, det är liksom Cheyenne Mountain och det här som... missilsilos och sådana grejer. Ja. Och, men att han inte har någon sånt säkert rum alltså med linjer in då. Så här, det är konstigt. Har man inte vetat det tidigare? Kommer man på det nu verkligen? Det måste ju blivit en enorm liksom... Ja, konstigt. Det måste ju finnas ritningar och sånt på den installationen såklart. Ja, hittar de inte dem eller? Hur har de försvunnit? Det kanske är som lite med den där resehistoriken för Hunter Biden som försvann för 3 år alldeles häromdagen. Ja, det kan ju vara så. Så kan det ju bli alltså när man har otur helt enkelt. Det är ju som det är faktiskt. Och jag vet inte. Jaha. Och som sagt, det här med robotar och eller ja, pansarskott, och det är ju som det är. Och, ja, men å andra sidan, det är ju som just pansarskotten där är ju liksom ett hyfsat gangstervapen ändå. Så där blåsa bilar och lägenheter från långt håll och såna här grejer. Det är lite så, faktiskt. Mm. Ja. Och siffrorna som man redovisar i medierna nu. Ja, det här kommer ju inte, den här flyger ju inte den här fågeln alltså många dagar till, det är bara så. Och men så kommer det ju en ny då, pandemi då den 30 mars då. Och ja, nu är ju så att säga, nu är det lag efter läge. Nu är det stridsledningsvis här som gäller i de här sammanhangen när det gäller informationshanteringen också. Det finns alltså, planeringshorisonterna är ju nere på svensk djupnivå eller vad vi ska kalla det för. Jaha, och energijätten BP säljer sin del av det statliga ryska oljebolaget Rosneft då, på grund av den ryska invasionen av Ukraina. Och det är det här gamla fina BP, alltså det är med Carl-Henrik Svanberg alltså i spetsen tidigare då, och det är mycket mycket undligt skulle man väl kunna säga. Ja, vår involvering med Rosneft kan inte längre fortsätta. Rysslands angrepp på Ukraina är en aggressiv handling som får tragiska konsekvenser för en hel region, säger styrelseordföranden för BP, alltså med det jätte anglosaxiska namnet Helge Lund, och han pratar svenska. Ja, och som fall någon inte hade hajat det här ännu alltså, men ja, som sagt, det är som det är alltså. Ja, ja, stackars Ryssland alltså, och ja, hur ska de klara sig utan sitt, det här icke-statliga BP i sitt statliga Rosneft? Ja. Ja. Men det ser ju ut som att det på något vis är någonting här som håller på att hända i med samband med de här sanktionerna. Det är alltså helt säkert att det är inte planerat just det här. Det är ju kanske till och med det som är den stora och starka delen i det här. Och sen blir det, och det här är ju ganska så att säga, ja, det är ganska korta ställtider om man säger så. Så det här går ju sen att effektuera med en enorm hastighet alltså.
Det kommer ju bli helt annorlunda då alltså. Och de kan ju ha tänkt på det alltså. Det är sådär lite, ja. Och olja och gas undantas då i USAs och EUs sanktioner. Och det får man ju säga är lite speciellt också i det här. Det ger ju liksom någonstans, va? Det är ju där det svider. Men det skiter de i. Jaha, vad konstigt. Ja. Hemliga dokument, som sagt, kastar dokument, eller kastar ljus över Ericssons historia där. Och ja, det är ju ganska så anmärkningsvärt att det kommer upp som det gör nu. På så bred front över, ja, en global nivå alltså. Verkar som hon har tänkt till här också. Jag vet inte. Jaha. Och många har ju tyckt att det här är tråkigt med Carl Bildt och sådär. Och nu är han ju glad, Carl Bildt, lite grann då. För nu ska då de här pansarskotten då levereras dit ner. Och jag vet inte. Han var ju särskilt sändebud där. Hedersambassadör eller vad de kallar honom för. Ja. Jag vet inte. Ja, jag undrar om han har dåligt samvete för något sådär. EU som sagt kommer stänga av RT och Sputnik. Och det är ju som det är bara. Faktiskt. Och man säger det. Och vi får väl se hur det blir med det ena eller det andra. I det här. Och det får man nog finna sig i numera. Och ja, hur var det här egentligen då? Med sanktionerna då? Alla ryska banker som är utsatta för sanktioner kommer att kopplas bort från Swift, sa man ju då. Ja. Det där är ju liksom udda. Faktiskt. Ja. Han med Weber där alltså. Det skrämmer oss också, säger han. Genom att blockera ryska medborgare och företagskonton liksom. Mm-hmm. Ja, det är ju... Ja, då i Ryssland då, enligt vilket land det kom ifrån då. Eller hur menar han? Menar han på något konstigt vis? Alltså, nu ska vi läsa noga här. Sådär. Bara sådär alltså. Medborgare, företags, penningkonton utomlands. Alltså. Bara så ifrån några sanktioner och sådär. Helt ut apropå alltså. Sådär. Aha. Ja. Men då har man ju sagt det. Att så ser man på saken. Det kan man säga att det blir väl liksom... statuerat då och sådär. Ja. Och när det gäller det här borde det vara enkelt, säger han då sen så här. Det är ganska symmetriskt rent utav alltså. Och Ryssland alltså borde ägna sig åt blockering av utländska medborgares och företags ekonomi i Ryssland och enligt vilket land de kommer ifrån då. Alltså, eller kanske då kanske rent av nationalisera egendomen för de som är registrerade i ovänliga jurisdiktioner alltså. Som USA, EU och några andra anglosaxiska vad man ska säga, stater som deltar i det här då. Ja. Lyckligtvis är vår erfarenhet rik och vi har adekvat lag. Vilken tur de har att de har en sån lag. Ja. Och är rika på erfarenheter i det här också. Jaha. Så då hjälper inte de här som någon sån investeringsskyddsavtalen. De kan bara dra åt helvete med det helt enkelt. Ja, det är liksom det kort svaret då. Eller det kanske, det här är bara någonting som dök upp så där. Det är inget allvarligt alls. Det kommer inte att påverka Ericsson. Nej.
Det kommer det inte att göra. Och att de här, att de åker på terroristfinansiering i USA och därigenom var förverkat, kan förverka, blir så att säga, egendomen är förverkad. Det verkar omöjligt att tänka sig faktiskt. Ja, de behöver liksom inte ens ta dem på samliga rättsliga grund. Utan de får köra process mot USA i USA, mot Ryssland i Ryssland och mot Kina i Kina, mot Iran i Iran och så vidare, så vidare, så vidare. Det kommer bli kanon. Vad kan möjligen gå fel här? Ericssons aktie måste bli jättebra snart. Och ja, då blir det ju billigt för staten att köpa upp den här i Sverige i alla fall. Så kan man väl se det så. Det är som sagt lite olika sätt man kan göra för att splittra på det här spektaklet. Ja, ja, som sagt. Och det är mycket anmärkningsvärt av den forne presidenten Medvedev att säga på det här viset alltså. Ja, som sagt, han har ingen nuclear football under livspresidenten. Det är ju lite tjurigt alltså. Hur ska det där gå nu? Faktiskt, när de höjer insatserna. Och vad var det med de där grejerna också? Det här med, man måste förstå innebörden av atomvapnet. Ja. Och det här med MAD, alltså Mutual Assured Destruction. Som var liksom terrorbalansen, alltså förutsättningen för det kalla kriget. Gick det ut på att framställa atomvapnet som farligt eller ofarligt? Ja, om det skulle vara terrorbalans så trodde det ju vara det ena i alla fall. Så kan vi väl säga. Så kan vi säga. Ja, det är ju lite trevligt. Och igår så kunde man googla den djupa staten då i Turkiet. Och då fick man upp en gammal bild från den här Makiti-funktionen som fanns en gång i tiden. Och det var jag som la ut den där. Och den fanns på Google då. Och det här har tydligen hänt någonting, det här med sök. Funktionen har förändrats. Det är någonting med algoritmerna som har ändrats nu. Alltså. Det är någonting som har ändrats. Så är det ju. Ja, vi har varit på det lite grann här. Det kommer att bli andra siffror för väldigt många. Åt olika håll då naturligtvis också. Vilket kanske kan vara värt att notera. Vad det lider. Och som sagt, satelliterna är igång ovanför Ukraina och då är det ju som det är. Det är liksom ingen idé att fuska så mycket därifrån, och de som håller på att fuska här kommer att bli beslagna med lögn helt enkelt. Och det är ju också trevligt i det här. Ja, och som sagt, efter städskandalen, nu vill Säpo registerkontrollera städpersonal, Dagens Juridik, och det gäller Magdalena Andersson. Och som sagt, vi vet inte riktigt vad det där är för någonting alltså. Det är, ja, vem är det som kollar på eller styr massmedia till exempel? Ja, Red Bee Media är ju någonting sånt som man bör känna till numera helt enkelt. Och ja, här i Sverige har vi då en mer eller mindre löjeväckande situation när vi ger 100 miljoner extra i stöd till Ukraina då. Och ja, det naturligtvis tycker ju många är rent anstötligt och ja, whatever då liksom. Som sagt, men världens mest korrumperade företag Ericsson och Telia har lyckats korrumpera regeringar och statsförvaltningar runt om i världen. Och hur kan det då möjligen se ut där i Sverige? Vad kan det vara? Vad kan det röra sig om alltså? Och som sagt, den här kuppen i Ukraina 2014. Det finns dokumentation. Det finns YouTube-klipp som inte försvinner längre. Det här är den tiden då det kommer gå åt andra hållet i den delen också. Man har ingen kontroll över techjättarna längre från den djupa statens sida. Det man håller sig med nu, det är sån kontroll som gör att optiken ska stämma. Det får inte se ut som Zelensky spelar ihop med Putin och Donald Trump. Ännu. Det går inte. Men man vet ju om allt sånt här. Och sen får man ta det i lagom stora delar och tuggor. För att inte folk ska storkna helt enkelt.
Jaha, och Kina talar emot sanktioner mot Ukraina då. Och naturligtvis så, ja, det här är någonting som är större alltså. Och man gör inte den analysen ännu då, liksom att det här är ett spel som är koordinerat, för det är en global företeelse. Och det kan man inte göra än. Och vi kan sitta och säga det här på svenska och det är inte så stor katastrof. Alltså, vi får ingen världsspridning på det här ännu. Utan det är väl klart att det sitter folk och tittar som är initierade och tycker liksom och hytter med näven och tycker, nu ska vi inte säga det där nu, och alla andra håller på och bromsar och håller igen då. Ja, i den meningen. Men det gör liksom inte, det kan inte möjligtvis göra särskilt mycket. Det ändras liksom inga strategiska planeringar bara för vi sitter här och säger det här. Det gör inte det alltså. Det hinner aldrig, opinionen, den är vad den är. Det går så sakta i alla fall, även om det går väldigt mycket fortare än vad det någonsin har gjort förut. Och som sagt, Kina har ju lite att göra med Sverige, och det har lite att göra med Ericsson, det har lite att göra med ABB, det kan man ju säga. Och Ryssland har lite ABB-verksamhet i landet, tror jag. Och det kanske är så med det företaget också, precis som i Ericsson. Vem vet? Kanske det är Atlas Copco, kanske finns något sånt, de här dammar finns lite överallt också. Kraftförsörjning finns lite överallt också. Ja, kan vara så. Det kan ligga liksom i farans riktning att de har tänkt liksom att det där kan man nog möjligen sno åt sig alltså. Ja. Det skulle ju kunna vara så alltså. Och som sagt, det är ju lite speciellt alltså. Och ja, det här med Joe Biden, New Sweden, Delaware och så vidare. Det är ju lite... Och som sagt, Zuckerbergs 417 miljoner dollar där. Han får ge 6 000 som enskild individ. Han går 417, verkar lite övermaga nästan. Nästan som han... Inte det, mucka gräl nästan, skulle man kunna säga. Tänkte han att ingen skulle upptäcka det alltså. Han går bort 5 miljarder spänn. En standard Ericsson-muta rent utav. Alltså, nej. Lite så. Han tänkte att han skulle aldrig upptäckas. Ja, jag kanske är så, kanske det. Ja. Och som sagt, det är ju som det är med det här, den verksamhet som bedrivs alltså. Det måste man förstå nu. Det här är ingen jävla lekstuga i termer av ett ishockeylag mot ett annat, eller fotbollssupportrar mot varandra, ja, politiska kulisser mot varandra. Ja, nationer eller länder mot varandra. Det handlar ju inte om det alls. Alltså. Det här är ett gemensamt projekt och vi har vår del i det här och vi sitter närmast kärnan, och då måste man ta med fan veta vad Investor är för någonting. Man måste känna till grunden, fundamentet, de internationella kopplingarna, de djupa statens framväxt i modern form, alltså det moderna underrättelsetjänstkollektivets framväxt i sin moderna form. Hur är det kopplat till CIA? Hur är det kopplat till NSA? Kopplingen mellan NSA och FRA och så vidare. Man måste veta vem Keith Alexander är eller var. Man måste veta vem Ingvar Åkesson var och så vidare. Man måste ha liksom, vad hade de med Julian Assange att göra i det här egentligen? Vad gjorde han för någonting? Och så vidare och så vidare. Varför hamnade han just här liksom? Hur kom han på idén att åka till Sverige av alla jävla ställen? Vad var för FRA-lagen? Vad var det för någonting då? Vilka var det som drog igenom den? Varför gjorde de det? Egentligen var det hållhaka på de där på ett eller annat sätt. Var det narkotika och var det liksom ja, sexuella preferenser som kanske inte alltid låg inom den rättsliga ramens möjligheter? Kan det ha varit sånt alltså inblandat i det här? Det verkar ju vara en jävla soppa. Det var Swedish Chef-soppa liksom. Eller? Inte? Jo. No. Det är nog faktiskt. Det är nog faktiskt det. Och som sagt, två jävla lirare med luvjackor och träbuss, myss och bysse liksom. Ja, och det är som det är. Och Fox kommer att visa sig vad det är också. Och ja, vi får väl se vad som blir kvar. Vad som garanterat blir kvar, det är vi som blir kvar. Vi som håller på med det här, vi kommer bli kvar. Det är helt säkert.
Men ja, sen så får man väl se. Och vi kan också vara helt säkra på att ursäkta, just nu pågår också ett rätt intensivt arbete, alltså städa i det här. Det kan ni ju vara helt säkra på. Alldeles säkra. Och ja, det är som det är, kort sagt. De gör, och vad ska vi säga ett par ord om det här med alternativsvängen också i till då. Så här, det är ju massa verksamheter hit och dit. Och nu kan man väl säga så här att de här, några av de här lirarna då, eller människorna, eller vad man ska kalla det för, har ju på senare dygn nu, eller senaste dygn, veckorna kanske, har ju betett sig på ett sätt som man måste nästan anta att någon har sagt åt dem någonting. Det är liksom det här med att det, ja, rymdödlor från, ja, verkligen alltså, på rymdödlor från Andromeda-galaxen, och Hitler var styrd från någon annan galax, och hej och liksom. Mm. Det kommer mycket sånt nu alltså. Och ja, det, nu är det som det är, kort sagt, och det är mätt och så i under lång tid alltså. Och ja, som sagt, när svenska befolkningen har satt den ukrainska flaggan som sin profilbild, då kommer då den här nyheten om Ukrainas korruptionsåklagare med sin utredning som fastställer i detalj vem som har gjort vad i de här sammanhangen. Och där sitter den amerikanske residenten, eller opresidenten då, om vi ska kalla honom för det. Han utan tillgång till fotbollen. Alltså kärnvapenväskan. Mm. Mm. Det är ju speciellt. Vilken timing. Vilken timing. Får man ändå säga. Och ja, det är ju inte sådär jättelätt att värja sig nu alltså. Det är det ju inte för djupa staten, utan de sitter ju lite sådär halv tråkigt till. Och Magdalena, hon säger, sättet vi stöttar Ukraina på kommer att eka i historien. Och det är ju faktiskt sant alltså. Det kommer att eka i historien. Det är liksom ingen diskussion om det, helt enkelt. Sen var det där ekot egentligen ha för värdeladdning. Ja, det kan ju vara någonting, och så kan det vara någonting mindre smickrande. Mm, och vi får nog utgå ifrån att det är bäst att räkna med att det, att det är det senare faktiskt. Jag tror det är lätt att bli besviken annars faktiskt. Det vill jag nog påstå. Ja, och det är ju någonstans grunden till, vad var det här med 2014 års kupp där, och det fanns svenskar inblandade nog så in i helvete, och tre hedervärda, och mest hedervärda i svensk politisk historia naturligtvis. Ja, det är ju som det är alltså. Och det är klart att man vet ju om då, från hela omvärlden i princip då, utom svenskarna, förstår ju det här, att de har ju skjutit på befolkningen där i 7-8 år alltså. Malt på. Och andra sidan ska man väl säga så här också. Det här synes ju vara ett ganska så noggrant förberett inspel, om man ska vara lite krass också. Så kan man väl säga. Strelkov bara försvann. Och han tänkte jaga då ukrainarna ända till Kiev. Det var liksom inte aktuellt. Det var inte det här handlade om. Det handlade inte om Ukraina. Det handlade om resten av jorden. För precis som vi sa, så skulle det här så att säga koka in så småningom. Ja, man behöver ju bara ta en Kalle Blomqvist där, så sitter man och hittar ju den där jävla Eriksson direkt där alltså. Men hur fan kommer det sig liksom... Ja, men och det här är en annan grej så där, men då kan man ju tänka sig så här som... Liksom, ja, vi tar X22 liksom... Western Private Central Bank står liksom standard, kommer 1000 gånger per. Mm. Men menar han då att han inte, men hade inte Sovjetunionen någon centralbank?
De hade ingenting som hette narkomfin med en centralbankskommitté. Alltså. Hade de inte. Och när den var etablerad då rasade Lenin ihop. Och efter han skrivit på Sykes-Picot för säkerhets skull också. Och Ford industrialiserade det där. Men det var, och Eriksson lämnade aldrig Moskva eller Sankt Petersburg. Nej. Men bytte skylt. Whatever liksom. Ja, det är ju som det är helt enkelt. Jaha. Och Donald Trump, han fortsätter att ge beröm mot Putin och säger att han är smart faktiskt, och han har till och med sagt att han har pratat länge med honom, och ja, det kommer en dag då han ska berätta vad de pratade om. Ja, då vet vi det, att de har pratat med varandra, och någonting som man inte kan berätta nu kommer han berätta sen. Det går inte tydligare än så nu. Sen kan man tycka vad man vill om det, helt enkelt. Det är i alla fall som det är. Och med det, kära vänner, så har vi börjat den här veckan med en måndag, och jag får väl önska er en trevlig måndagkväll, så hörs vi senast på onsdag. Och återigen, ni ska ha tack för allt ni gör, och ni ska ha ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon, ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och ett stort tack för att ni följer Telegramtjänsten. Med det så säger vi hej och tack för idag, så syns vi på måndag.